Busquets. Hej. Hej mitt solsken. Vet du vad jag tänkte? Vad tänkte du? Att du kommer alldeles lagom nu, för nu så ska vi gå ut och ha en testund. Det tycker jag är skitbra. Ja, de är ju lite sådär purkna på varandra, vet du. Varför då? Nina och Lina är det nu. Just nu i gruppen så verkar det som att det har blivit två läger. Det är jag, Lina, Camilla och Fredrik. En kram! Protein och en kram, ja! Och sen i den andra gruppen så är det jag, Anton, Nina och Sofie. Nu går vi ut och har picknick i det gröna. Jag är alltså i båda grupperna, fast det vet de inte om. Nu så är det te-stund här. Fan vad nice. Ja. Den ena gruppen vill få ut den andra. Det är därför jag är med i båda grupperna, för då har jag safeat mig själv liksom. Tyckte jag var en utmärkt idé. Ja, tycker jag med. Vi behöver lite sånt här. Du är ju för fin, Pernilla. Jättebra initiativ. Ja. Så att jag spelar spelet. Skål för Pernillas fina idéer. Skål!